Välkommen! Vi tar och sätter igång och kikar på hur ser det egentligen ut. Vi tar och studsar in i webbläsaren och vi hittar här en webbsida, hör och häpna. Här ser vi URL:en till webbsidan och ibland så just den här, den ser man ju liksom att det här ser, vad ska man säga, det ser WordPressigt ut. Längst ner på sidan står det Powered by WordPress till och med. Men det kan ju vara så att man kommer till en sida ibland och undrar, är det här en WordPress-sida eller vad är det för någonting? Man kanske till och med undrar, vad är det för tema de här använder om det nu är en WordPress-sida? Hur kan vi ta reda på det? Om vi högerklickar här och säger visa sidkälla, så kommer det upp massa saker och här finns en del saker som jag rekommenderar att man liksom letar efter. Jag tar och sizar upp en aning här. I sidan så ser vi att det någonstans här står WP Content och Themes och sådana här grejer. Ser man orden WP Content och Themes och sånt där, då börjar man ana att det här är nog en sida gjord av WordPress. Så ofta kan man ta View Source på en sida och leta efter ordet WP Content eller Themes för att få reda på om det är en sajt gjord i WordPress eller inte. Det brukar jag ofta göra i alla fall. När man är runt och kikar sådär så kan man ju ibland ställa sig frågan, vad är det för tema den här sajten kör? Jag gillar det där temat, det var nice. Då kan man gå in under View Source och leta efter just Themes. Och här står det tydligt att det är 2020 som den här sidan använder sig av. Så det där skulle vara ett litet tips. View Source, då kan man ta reda på vad det är för tema som den här sajten använder sig av. Men så här ser i alla fall webbsidan ut. Ibland så finns det en login-länk i temat, eller rättare sagt den som driver sajten har slagit på möjligheten att kunna gå in och byta tema och så vidare. Om det inte går, om det temat man använder sig av inte har knappen för att logga in, då kan vi lösa det i alla fall. I URL:en, om vi surfar till adressen som det är, /wp-admin och surfar dit. Kommer vi upp till den här inloggningsrutan, då vet vi att allting är bra och då kan vi förhoppningsvis logga in på den här sidan. I det här fallet så kan vi logga in. Vi går tillbaka till sidan och ser här att sidan är precis som den var och vi har fått en menybar här uppe. Jag kan trycka på knapparna här uppe för att se saker och ting som har med min profil att göra. Jag kan göra nya, plustecken ny. Jag kan göra en ny post, media, en ny page, jag kan göra en ny user. 0 stycken kommentarer har den här sidan. Jag kan köra customize på det här temat. Och jag har även lite genvägar till att komma åt dashboard och themes och widgets och menus. Det är det jag kan göra från den här snabbknappen. Så på det där sättet så loggar jag in och det ger mig den här menubaren där man kan göra de, vad ska man säga, där man kan göra de vanligaste grejerna. Först och främst så går vi och klickar på dashboard. Dashboarden är kontrollpanelen för min WordPress-sida. Det är i dashboarden som jag gör allt som har med min sajt att göra. Det som de filerna som utgör WordPress, alla de här filerna som man laddar ner och lägger på sin webbsida. Alla de där filerna, det är de som ger mig det här utseendet helt enkelt. Så det är det som jag laddar ner. Det är det här som är WordPress. WordPress sparar ju alla poster och pages och sånt där i databastabeller. Och vad det gäller inställningar så lagras det, hör och häpna, också i en databastabell. Så alla inställningar jag gör på den här sidan, det lägger sig i en databas. I dashboarden så kommer vi till våran hemsida och här finns en knapp det står updates på. Just nu så kör jag senaste versionen av WordPress. Och den senaste versionen av WordPress som är just nu heter 5.3.
Om det är så att jag vill återinstallera WordPress, säg att någonting har gått åt pipan och jag behöver reinstalla WordPress, då finns det en knapp där jag kan göra det. Normalt sett så behövs inte det. Jag tror aldrig jag tryckt på den här knappen reinstall till exempel. Det finns en knapp där du kan se om det finns nya versioner tillgängliga, och vi kan väl trycka på den bara för att se att nej, det fanns inga nya versioner tillgängliga. Stort tips: tryck på den här uppdatera-knappen. Om det hade funnits en nyare version så hade det kommit upp här att det finns en nyare version och så en blå ruta. Vill du uppdatera? Ja, det vill ni. Ni vill inte ha gamla WordPress-installationer som ligger och skräpar, för det kommer inte att bli bra. Men om vi tar och tittar på nästa grej. Poster. Här kan vi få upp en lista på alla poster som finns. Just nu så finns det bara en endaste post, därför att det är en helt ny installation. Här finns även olika taggar. Just nu finns det 0 taggar, för jag har inte skapat några taggar. Men jag kan skapa mig taggar som jag kan tilldela mina inlägg. På samma sätt så kan jag även skapa kategorier och definiera mina poster inom kategorier. Jag kan skapa nya kategorier och så vidare. Det jag ville komma till var knappen Add New under Post. Jag kommer upp till den här. Så här ser det ut. Det är en Visivig editor som jag får upp. Hanteras med hjälp av block. Och vi kan väl skriva in en titel här. Exempelvis min lilla post. För att skapa mig ett nytt block här så trycker jag på plustecknet. Och det jag vill ha är en paragraf. Så jag får upp ett nytt block innehållande en paragraf. Och där kan jag skriva in en text. Jag har lite snabbknappar för att skriva in mycket text. Jag har snabbknappar för det mesta. Så jag har ett litet plugin som heter BeefText. Googla gärna på det. BeefText. BeefText. Och där kan du lägga in snippets. Och där har jag lagt in snippets för att göra HTML-taggar och så vidare och så vidare. Jag har även lagt in snippets för att ge mig 3 stycken paragrafer med lite lorem ipsum text. Det är väldigt praktiskt. Sådär. Så här ser jag en liten förhandsgranskning av vad jag håller på och skriver, och vill jag göra fler block så kan jag göra det, men vi kan väl lugna oss där. För nu har jag skrivit min post, och det jag vill göra då är att trycka på publish. Är du redo att publicera? Jajamensan. Här kan jag även se att synligheten är att det här blir ett publikt inlägg. Jag kan även göra privata eller lösenordsskyddade inlägg. Jag kan välja att publicera den nu eller vid ett senare tillfälle. Jag kan även lägga till taggar och så vidare. Men vi nöjer oss och trycker på publish-knappen. Vi får upp en liten text. Min lilla post is now live. Och här får jag en adress till var posten är någonstans. Vi kan väl titta på den här posten. Se vad jag har skapat. Här har vi min lilla post. Och själva textmassan som kom där. Jag får här en länk till föregående inlägg, och om jag vill kan jag göra en kommentar. Jag kan väl kommentera på det här och säga: mycket spännande inlägg, min vän. Och så trycker jag på post comment. Och då ser jag här, om vi scrollar uppåt, så har jag då min lilla post. Tillverkad av IMCOH 19 november 2019. Den har en comment. Jag kan trycka på kommentaren. Och då studsar jag ner till den här första kommentaren som finns här. Jag kan då replya på den här kommentaren och så vidare och så vidare. Så på det sättet ser det här temat ut, och på det sättet funkar temat. Om jag nu vill editera min post, det ska ju inte vara bacon ipsum till att börja med, det ska ju vara något annat där. Jag skrev ju lite fel, då behöver jag editera den här posten. Det finns snabbknappar för det där. Snabbaste är att, ja, vi kan säga som så att vissa teman har en edit-knapp här, så jag i posten, där har vi till exempel en edit-knapp. Så jag kan trycka på den edit-knappen för att editera den här posten. Eller så kan jag uppe i min jättevanligt använda meny trycka på edit post. Och säga att det ska inte vara bacon ipsum, det ska ju vara
Veggi ipsum. Så, nu blev det rätt. Och sen så vill jag ju faktiskt ha en bild här också. Där någonstans, mitt emellan, där vill jag ha en bild. Så jag trycker på plustecknet för att lägga till ett nytt block. Vad är det för block jag vill ha? Jag vill ha ett imageblock. Nu behöver jag en bild att lägga här. För att ladda upp en bild så behöver jag... För att kunna få en bild så behöver jag antagligen ladda upp bilden. För jag har inte gjort det sedan tidigare. Hade jag gjort det sedan tidigare så skulle jag kunna trycka på Media Library för att hämta en bild som redan finns i mitt library. Men jag trycker på Upload-knappen här för det är en ny bild jag vill ha. Och jag har förberett några bilder här. Jag har förberett lite grann. Jag har en stor bild på en hund, en liten bild på en hund och en bakgrundsbild. Vi kan väl ta och infoga den här lilla bilden. Här vill jag observera en sak. Titta på namngivningen jag har gett min bild. Jag använder bara små bokstäver och jag använder inga mellanslag och sånt där. Stora bokstäver, mellanslag, å, ä, ö och konstiga tecken, det är inte rekommenderbart. WordPress är duktig på att ta hand om sånt visserligen, men jag vill ha en liten bild på en hund här. Åh, vilken fin liten hund. Jättetrevligt. Om det är så att jag vill ändra någonting på det här, så om vi ser i sidan här så står det image size. Här kan jag då välja vilken storlek jag vill ha på bilden. Låt oss säga full size. Och då ser jag att bilden är 460x315. Jag kan även trycka si och så många procent. Jag kan göra massa saker med den här bilden. Jag kan lägga till extra CSS-filer och så vidare om jag skulle vilja det. Jag kan sätta olika stilar. Om jag vill ha en cirkulär bild så trycker jag bara på den knappen där. Så under block här så får jag information om just det här blocket. Under dokument får jag information om själva dokumentet och under block får jag information, jag får trycka på ett block först, där får jag information om just blocket. Om vi trycker på textblock så får vi upp information och kan sätta saker rörande textblocket. Låt oss säga att jag vill att det där blocket ska använda en röd bakgrundsfärg exempelvis, så kan jag göra det. Om jag vill ha svart text så kan jag ändra det. Så får dessutom upp en liten informationsruta här. Den här kombinationen av färger kan vara svår för folk att läsa. Så när vi gör halvbra grejer så får vi information om det där också. Nu vill jag sikta på halvbra så jag trycker på update-knappen. Och om jag vill så kan jag klicka i menyn här uppe på Viewpost för att titta hur det där blev. Här är min lilla post. Här ser vi hunden som har blivit infogad. Här ser jag även textstycket där jag har ändrat bakgrundsfärg och textfärg. Trevligt, trevligt. Så på det sättet så kan jag då använda Edit Post för att snabbt och smidigt kunna editera mina poster och göra saker och ting som har med poster att göra. Det var det om poster. Jag kan även göra pages. Det fungerar på precis samma sätt. Vi tar väl och gör oss en ny page. Vad ska vi skriva? Kontakt. Wow! Sorry. Kontakt. Jag ser inte tangentbordet för micken i vägen. Jättevanligt problem. Så där, jag vill ha en liten... I den här nya blockeditorn så kan man faktiskt göra en hel del olika saker. Här finns massvis med vanligt förekommande block. Här finns formateringsblock. Om jag vill ha till exempel en tabell så kan jag infoga det här och så vidare. Mer saker som finns i den här. Layout-element. Jag kan göra kolumner rakt i den här blockeditorn. Så den här blockeditorn, den har verkligen blivit betydligt bättre än vad det var förut. Jag kan göra spacers och så vidare. Och allt kan jag göra i den här blockeditorn. Jag kan lägga till widgets i den här blockeditorn. Och jag kan embedda olika saker. Jag kan göra jättemycket grejer. Låt oss säga att vi gör ett layout-element i form av kolumner. Hur många kolumner vill jag ha? Ja, vi säger 2 stycken kolumner. Då får jag 2 stycken block här. Och i det första blocket så vill jag kanske ha en image.
Och image som jag vill ha är den här hunden. Den var så fin så jag vill väl använda den igen. Jag trycker på mitt media library och hittar hunden. Så vi tar och väljer hunden och infogar den. I andra vill jag ha ett textblock, en paragraftext. Så vi kör bacontext igen, fast mycket mindre bacontext. Tar hela den där bort också. Och så tar vi en massa text bort här. Sådär, här har vi fått en jättebra. Så nu har vi gjort en ny sida. Här är kontaktinformation helt enkelt. Vi publicerar den där sidan. Contact is now live. View page. Här ser vi min kontaktinformation. Om jag ville så skulle jag kunna markera bilden och säga att den ska gå upp i toppen och så vidare. Det, allt sånt där ligger under edit page. Men det jag ville visa var att vi nu uppe i vår meny har fått en ny grej. Det står kontakt och sample page. Om jag trycker på sample page så kommer jag till den sida som fanns när jag installerade WordPress. Och trycker jag på kontakt så kommer jag till kontaktsidan. Allt det här är inbyggt i temat och det jag kan ändra här är min meny. Om vi klickar på menus i dashboarden så står det här vad finns det för menu items och jag kan lägga till nya saker i den här menu listan om jag vill. Om jag vill ha en menylänk till en post så kan jag göra det också. Då lägger jag till den som en custom link och jag vill ha någon speciallänk så är det också en custom link. Så det om det, poster och pages, media library. Om vi kikar på media library så har jag nu en stycken bild i media library. Jag skulle kunna lägga till en ny bild i mitt media library genom att klicka add new och sen drar och släpp en bild. Nu var det som så att den här bilden som jag försökte dra in, den var stor. Det var en jättestor bild. Så jag tror bilden klockade in på en 3,5-4 megabyte någonstans. Och här ser vi tydligt att vi kan maximalt ladda upp filer som är 2 megabyte stora. Så den bilden fungerar helt enkelt inte att lägga upp och ladda upp. Vi tar en annan bild. Den här bilden fungerar. En bakgrundsbild. Den där fungerar, så nu har vi lagt till den bilden i Media Library. Men som sagt, en bild som är mer än 2 megabyte kan man inte ladda upp. Den här siffran 2 megabyte är ingenting som är hugget i sten. Den där siffran kan man ändra på om man vill. Nästa grej, comments. Under comments så landar alla kommentarer som finns på sidan. Man kan ställa in så att man måste godkänna kommentarer. Jag kan avgodkänna den här kommentaren, det vill säga ta bort den. Vad det gäller kommentarer så kan jag rekommendera en liten sak som vi kommer till om en liten stund som heter ett plugin som heter Akismet. Den är riktigt duktig på att sopa kommentarer. För är det någonting som kan vara bra att veta så är det att kommentarsspam och WordPress, de går hand i hand. Det är superduper vanligt med kommentarsspam just till WordPress och det vill vi helst undvika om vi har möjlighet till det. Appearance. Under appearance så har vi themes först och främst. Vi har widgets, menus, theme editor och så vidare. Vi kan börja med themes. Här har vi de teman som finns installerade i WordPress. Vi kan även trycka på Customize. Den snabbknappen finns även uppe i menyn. Och här får jag upp en liten förhandsgranskning av webbsidan. Och jag får upp en lista över saker jag kan ändra här. Site Identity. Här kan jag ändra titel och tagline på sidan. Jag kan gå tillbaka och ändra lite theme options. Vill jag att första sidan ska visa dittan eller ska den visa dattan? Jag har en cover template. Vad är det för bildbakgrund och så vidare som jag vill använda mig av? Alla sådana här saker, där har vi bildbakgrund. Här kan jag välja en bild som bakgrund. Jag kan väl ta den där exempelvis.
Sådär, då får jag upp en bild som bakgrund på den här sidan. Nu ser ni här att den verkligen inte klippte så snyggt här, just den här bilden. I sådana fall så kan jag välja att den här ska repeteras eller inte. Jag kan ha sådär, så repeteras den inte, då slutar bara bilden där. Jag kan säga åt den att den inte ska scrolla med bilden, att det blir en sån här fixt bakgrund och så vidare. Allt sånt kan jag göra i den här. Jag kan säga att den ska fylla skärmen, så får jag en helt sån här. Ja, jag kan ändra allt möjligt vad det gäller bakgrundsbilder och så vidare. I menyerna så kan jag skapa med en meny och lägga till saker i menyn. Jag kan lägga till widgets. Här ser vi att vi har widgetytor i foten. Två stycken widgetytor. Homepage settings. Jag kan välja om det är de senaste posterna eller om det är en statisk webbsida jag vill visa som start. Ofta vill man ju ha en statisk landing page, och på den här landing page så kan man då välja vad man ska ut. Jag kan här också, det här vill jag slå ett litet slag för. Additional CSS står det här. Om jag vill så kan jag här skriva CSS-regler. Låt oss säga att jag vill ändra min lilla posttexten här. Högerklickar och säger inspektera. Ah, just det, jag kan inte säga inspektera just nu. Det här blir i en ram så det funkar inte. Vi kan ta det senare. Men i alla fall, det som är här är att jag kan skriva här entry title, som jag vet att det där elementet råkar heta. Och här kan jag då säga color green exempelvis, för att sätta olika CSS-regler på just den där saken. Så jag har möjligheten här att kunna skriva extra CSS-regler om jag vill det, på ett väldigt, väldigt enkelt sätt. Och de här CSS-reglerna sparas helt sonika i databasen och finns lagrade ihop med andra saker som poster och sånt där. Jag kan här titta på hur den ser ut på desktopen. Jag skulle kunna titta hur den ser ut i mobiler och så vidare genom att klicka på knapparna här. Vi studsar ur den här och jag vill inte spara några ändringar. Vi har nu tittat på Customize-knappen. Widgets-knappen är rätt så smidig. Här ser jag att vi har två stycken footer areas och de är widget-förberedda. Om jag vill använda en widget, låt oss säga att jag vill ha en bild nere i min footer, då drar jag komponenten bild och släpper på widget-ytan. Jag kan ge den en titel, lilla woven, och så väljer jag en bild som jag vill ha. Den där woven vill jag ha i min widget. Och så trycker jag på save-knappen. Här har jag nu, om vi vecklar upp den här, nu har jag min footer 1 med olika saker i. Jag har en footer 2 och i footer 2 har jag valt att lägga till en bildelement. Och det är den där bilden jag vill ha i min footer. Här finns massvis med widgets färdiga som man kan lägga in här. Vi kan väl titta på hur sidan blev nu. Nere i footern så har vi mycket riktigt lilla woven och så har vi då en footer image där nere. För det var det jag ville ha så att säga. Vidare, under appearance så kan jag ändra massa andra saker. Theme editor rekommenderar jag inte. Den ger mig möjligheten att kunna skriva rätt i POP-filerna som utgör mitt tema. Och det vill jag ofta inte göra. Plugins. Under plugins så landar mina plugins, saker som jag vill ändra vad det gäller funktionalitet i sidan. Det kommer vi till senare. Men under plugins så finns i alla fall de sakerna. Det som jag antagligen vill göra är att aktivera Akismet. För Akismet är grymt på att hitta spam. Vidare, users. Vi ser att här har vi än så länge hela en stycken user på min sida. Jag kan klicka för att lägga till nya users. Så vill jag skapa mig en ny användare så matar jag helt enkelt in username och så vidare i den här. Jag kan då välja vilken
vilken sorts user det ska vara. Vill jag ha en ny administrator eller en editor, en author, en contributor eller en subscriber? Jag kan även trycka på My Profile här. Min profil innehåller i dagsläget väldigt lite saker. Jag vill exempelvis skriva in mitt namn, mitt nickname, och jag får nu möjligheten att istället för att det står på alla poster skrivna av IMCOH så får jag nu möjligheten att kunna välja här. Vill jag att det ska stå IMCOH eller förnamn, efternamn eller någon kombination eller kanske mitt nickname? Ja. Krille blir bättre. Jag kan skriva in lite information här också. Om jag vill så kan jag gå till en annan sida som heter Gravatar och skriva in mina inloggningsuppgifter där. Och så kan jag få en automatiskt genererad profilbild. Men jag trycker på Update Profile-knappen här. Och vi tar oss tillbaka till sidan. Som ni ser nu så står det att den här posten är skriven av Krille och inget annat. Förut så stod det ju att det var skrivet av IMCOH där, men nu har jag ändrat på det där. Det under Users, under Tools, så hanterar vi saker som har att göra med import och export av sajter eller någonting. Det kan vara riktigt praktiskt att exportera sin sajt i form av en kommaseparerad fil då och då. Då har man en liten extra backup av saker och ting, så det där kan jag rekommendera. Om du ska flytta WordPressen eller, ja, vad vet jag, det finns många anledningar, så kan det vara praktiskt att ha en liten sån här backup-fil. Jag tänkte jag skulle ta och gå in under Settings. Där finns lite saker som är intressanta. Settings och General. Här kan jag då ändra site title, var någonstans på internet den här sajten finns och så vidare. Jag ser att site language, ja, det kan vi väl ha till engelska, men tidszonen stämmer ju inte. Den ska ju vara plus 1. Formatet November 19, 2019, ja, det här formatet stämmer ju inte helt bra tycker jag. Vi kan ta välja det där formatet istället. Klockan, ja, AM och PM vill jag inte använda. Jag vill använda den typen av klocka. Veckan börjar på måndag och vi kan spara de här förändringarna. Om vi tittar på sidan så kommer vi att se att tider och sånt där har uppdaterats till att använda sig av ett sätt som vi är mer vana vid. Under Writing hittar jag saker som har med när jag skriver saker att göra. Vilken kategori ska poster landa i? Ja, just nu har jag bara kategorin Uncategorized, så det blir enkelt. Jag kan välja vilken sorts format jag vill ha. Det finns ju saker och ting som kan landa i Aside, det kan vara ett Gallery och så vidare. Jag kan välja vilket standardformat det ska vara. Om jag vill använda en mailserver så kan jag skriva in informationen om vilken mailserver jag använder här. För att läsa vill jag att första sidan ska visa senaste poster eller en statisk webbsida. I sådana fall vilken. Tar och sätter tillbaka den till latest post. Hur många poster vill vi visa på framsidan? Vill vi ha fulltexten, den som heter the content? Eller vill vi ha en summering, den som heter the excerpt? Vill jag säga åt sökmotorer att inte hitta min sida kan jag göra det. Vad det gäller diskussioner så kan jag då klicka i rutorna här om hur man ska kunna hantera diskussioner. Vem får lov att skriva in diskussioner och så vidare. Media library. Här kan du skriva in storlekar på bilder, för när du laddar upp en bild till WordPress, det här är mycket listigt, när du laddar upp en bild till WordPress så kommer den att skalas om och bli i flera olika storlekar, och beroende på vilka inställningar du har här, så om du laddar upp en bild på säg 5000 gånger 5000 pixlar så är ju det normalt sett katastrof. Men i WordPress blir det inte så farligt. För WordPress kommer att kunna känna av vilken
storlek som containern där bilden landar i har. Och den kommer att välja den storlek på bild som passar bäst där. Den kommer att skapa 1024 maxbilder. Den kommer att skapa 300 maxbilder och 150 maxbilder. Så om du laddar upp en bild på 5000 gånger 5000 pixlar så kommer den bilden aldrig att användas. Därför att WordPress har gjort en version av bilden som är 1024 gånger 1024. Den har gjort en sån version och en sån version. Sen kommer du använda den version av bild som passar bäst för att inte slösa bandbredd i onödan. Permalinks tänkte jag vi skulle ta och använda oss av. I standardläget, jag tar och sätter till standardläge. I standardläge ser det ut så där och tittar vi på min sajt. Så min lilla post här har ju fått den snygga länken frågetecken P är lika med 8. Det där är ju kanske inte vackert. Så under settings och permalinks går jag istället in och säger att jag vill ha... vi drar till med den där. 2019, 11 och titeln på posten. Det där stämmer bättre. Jag sparar de där ändringarna. Permalink structure updated och jag kan trycka på min site, trycka på min post och jag ser upp i URL:en att jag har mycket riktigt fått år/månad/titeln på posten. Så att ändra permalinks är inte jättekrångligt. Jag kan ändra lite privacy saker men ytterst lite faktiskt. Så det där var i alla fall en liten rundvandring i hur dashboarden funkar och hoppas att det var någon enstaka sak i alla fall som ni snappar upp där. Kanske någonting som ni har stött på men kanske inte riktigt vetat vad man använder det till och sådär. Hoppas att det i alla fall gav lite mera insight i vad man kan göra i WordPress. Så det där får avsluta våran rundtur i dashboarden. Tack för mig.